Upplever ni brister med kvaliteten i era offshore-projekt? Välkommen till Edge Associates. Vårt svenska team hjälper er med den kulturella förståelsen och säkerställer leveransen med tydlig lokal styrning. Vi erbjuder kostnadseffektiva resurser och skräddarsyr innovativa lösningar inom systemdesign och verksamhetsutveckling. Vill ni veta mer? Besök oss idag på edgeassociates.se. Välkommen!